Nummer 10 är spelat på 3 minuter från Tommy Kvarn i tiden 2.40. Yeah.
Oh,
Nikoforos, Tafoforos, Lukisas, Tori. Det är fyra förlorna på topp 50 i SDS nummer 14. Låt om två gånger för året. Assisten är nummer 28 i Jens Petersson. Vi får tillstå lite mer än två minuter av tredje perioden.
outside. Thank you.